Slottsparken in till Örebro slott är den äldsta parken i Örebro. Den anlades på 1770-talet och innehåller bland annat Örebros äldsta och högsta bokar. Mitt i parken finns konstverket Svunnen tid, Nya tider, som uppfördes under en konsttävling i millennieskiftet. Flera konstverk finns samlade i den östra delen av parken vid Länsmuseet. Parken är en omtyckt plats för det fria fisket, som för övrigt gäller i hela Svartån upp till Karlslund. Från Slottsparken kan man promenera vid en gångbro till Strömparterren. Här finns en restaurang med anor från 1850-talet. 1877 öppnades parken för allmänheten och Slottsparken blev en viktig mötesplats där stadsbefolkningen kunde umgås.